Applåder för Johan Untersteiner. Nu kommer han till vinnas efter att ha vunnit kvällens sjunde race med Klondike River. Grattis! Tack så mycket. Nu fick han vinna igen. Ja, det var faktiskt på tiden. Det var väl förtjänt av, tycker jag. Bra häst det här ju. Ja, han har bra styrka. Han är lite snurrig ibland, så man får försöka hålla han på mattan. Och nu var det en månad sedan han startade lite drygt, men det kändes bra där jag satt. Kom ganska bra igenom från början och fick en bra ryck på långsidan också. Så att, sen kom Flemming in närgången till slut, men han höll undan. Mm. Nu blir det spännande här om en stund. Får jag välja spår? Nej. Ska publiken göra ju. Jag tänkte jag kunde få dra först. Hur är det med Get the Wish? Jo, det är bara fint. Jag körde jobb med honom idag på förmiddagen hemma och var jättenöjd. Så att det känns jättefint att loppet i Halmstad är jättebra. Så att ja, det blir spännande om några minuter här. Mm. Vad säger du om loppet? Hugo Bergs. Mm. Det är ju nära att få vara med varje gång man har fått vara med. Och jag har varit tvåa som bäst. Så Get the Wish, han kan absolut blanda sig och få en bra placering. Sen är det klart att det är några värstingar med, och det är klart att det blir svårt att vinna. Men en topp tre placering från rätt utgångsläge, det är jag inte förvånad om det blir. Nej, får se vad utgångsläget blir om en liten stund. Grattis den här segern, Johan. Tack så mycket. Johan och Klondike River.